Hjärtligt välkomna, vad roligt. Och ni har ju sett att vi har ju styrt ut geniet på det här sättet. Och det tyckte vi var lite roligt att busa. Den här hade vi inte med oss i somras när vi hade honom på Pride. Och nu kanske, nu så står han still. För vi gjorde det här seminariet då för första gången i början på augusti. Fredagen innan den stora grandiosa paraden. Och då fick vi ju flera frågor, för det är många som är på semester. De kan inte göra det här igen. Och då blev det så. Så att, det är extra roligt att vi får göra det här också i filmhuset i Bio Mauritz. Vi brukar ju faktiskt nästan ha något sån här seminarium kring queer och film varje år. Och nu passar det ju extra bra med det här stora jubileumsåret, Bergman 100 år. Och det är ju, vi är ju ingalunda pionjärer på det här området, för det har gjorts flera saker. Så jag, Marit Koskinen, du har skrivit om det här, och du ska åka till Belgrad, tror jag, i mitten på oktober och föreläsa om det här, professor Marit Koskinen från filmvetenskap. Och så har vi Eva Beling här, som vi kommer få se tidigt. En tidig version av din film som kommer ha premiär under nästa år, som heter Fördom och stolthet. Och så kommer ju också en film i höst, tror jag. Jag har inte fått det bekräftat, men som handlar mycket om bögjävlar och Eva och Maria, de första kortfilmerna som gjordes här av tappade jag namnet bara för det. Ja, det kommer. Och ja, och mycket annat också. Och vi har en kollega till mig på Filminstitutet också, har skrivit en uppsats som Bergman och queer, som Anna Håkansson. Och så vidare och så vidare. Kasper Andreas, som en gayfilmregissör från New York. Han har också skrivit en uppsats på det här, knuten till Göteborgs universitet, vad jag förstått. Ja, men nu är det ju Bergman det vi ska prata om. Och jag själv såg då i Marionetternas liv, jag är en oerhört gammal människa, så jag såg den här filmen i januari 1981 när jag var student på Linköpings universitet. Och den drabbade mig så starkt, för det var så få som överhuvudtaget, det var så sällsynt med queera karaktärer i film. Alltså det var Paul Mazursky, Next Stop Greenwich Village. Det fanns några filmer, Pasolini visserligen, och sen så, men det var ju, det här är ju liksom flera år innan Almodóvar gjorde sina första filmer, Fassbinder förstås, Petra von Kants Bittra tårar, Frihetens näverätt och den typen av film. Men det var väldigt ovanligt, och då tyckte man liksom, här kom Ingmar Bergman med och dealar med det här i Marionetternas liv, en av de filmer som vi ska prata om. Så, och jag såg till och med om det, för jag är väldigt svältfödd på det här. De här queera karaktärerna är ju inte helt positiva, men mer om det lite senare. Sen så, och han, Ingmar Bergman var då 62 år när han gjorde den här filmen 1980. Och sen så kom Fanny Alexander året efter på hösten 1982. Och där såg jag då Stina Ekblad för första gången. Jag hade inte sett henne på scen eller så. Idag är hon ju välkänd. Hon är ju en av våra främsta skådespelare med världsrykte. Men då när jag såg den filmen också, så visste jag inte om Ismael var en, det här klassiska på den tiden, att man måste veta om de är kvinna eller man. Men det var så otroligt spännande, den här Ismael-karaktären. Jag tror inte jag riktigt begrep den där långa monologen som hon har, eller som Ismail har, men, och det kanske fortfarande inte gör riktigt, men det är ändå en vansinnigt intressant del i den filmen. Den ska vi ju inte prata om, men jag tänkte bara berätta liksom att de här, så här var min ingång till Bergman och queer jättelänge sedan. Ja, men nu ska vi i alla fall få se exempel på en hel och människor som uttalar sig om Bergman och queer i Eva Belings film. Det är ganska långt klipp, det är 10 minuter, men jag kan lova er att det är väldigt intressant att få höra det här. Och en del tycker ju det här är övertolkningar. Inte minst nu på Facebook har det ju kommit fram, det kan ni se, en svensk film tycker att det är onödigt. Varför ska man ha ett sådant här seminarium överhuvudtaget? De tycker liksom att vi är många som övertolkar, men det håller jag ju absolut inte med. För det är ju konstigt om man inte skulle prata om Bergman i den här kontexten. Jag kan ju också jämföra med Bo Widerberg,
som jag gjorde ett frågesportquiz i på lilla filmstaden i Båstad i somras. Och där så då gick jag igenom Bo Widerberg igen och såg igenom alla hans filmer. Han har nästan aldrig, rätta mig om jag har fel, men han har nästan aldrig med någon queer gestalt i sina filmer. Ingen protesterar. Nej. Jan Troell har det faktiskt då och då. Och Maj Zetterling definitivt. Det kommer också fram i Evas film. Nåväl, Eva, vill du säga någonting innan? Ja, jaha. Ja, men nu kör vi den. Den är... Ja. Tack Eva Belling för att vi fick låna det här klippet av dig. Det är som sagt under produktion. Och det här är ju bara en del av en och en halv timme. Ja. Där många är intervjuer som går ända tillbaka till vingarna. Och är till och med innan dess också från 1916. Men nu, dags, plats på scen. Isabelle Cruz Liljegren, Mette Åkerholm Gardell och David Ullgren. Varsågoda. Tack. Ja, vad ska vi prata om då, Jan? Ja. Allt är redan sagt. Allt är redan. Jag tänkte, jag hade... Nej. Det här kan man tala mycket om. Men jag ska börja med dig, Isabelle. Du har ju sån otroligt spännande. Du gör så mycket saker här, så att jag såg nu att en pjäs av dig går upp på Norrbotten teater nu. Unga Norrbotten teater. Mm, precis. Och... nu ska vi se, vad heter den? Doll Conspiracy. Ja, Doll Conspiracy, just det. Precis. Så det är du i full gång med. Den har premiär bara om ett par veckor, va? Nej, den har premiär nu på fredag. På fredag? Imorgon. Imorgon? Eller? Oj. Övermorgon. Vad är det för dag? Övermorgon. Ja, precis. Och du är dramatiker, men du är också scenkonstnär. Och sen så har du ju nog liksom filmdebuterat kan man säga i filmsammanhang med en Bergman Revisited-film som heter Guds tystnad. Och den här, om ni inte har sett den, så ligger den på SVT Play i ända till 5 månader till, tror jag. Ja. Och i den här filmen så får vi se då Anna och Esther, the sequel nästan kan man säga, eller liksom med din kommentar till den. Men innan vi börjar prata om den också, så ska vi säga också att du har uppdrag för Riksteatern, Dramalabbet, Sveriges Radio, Operan, Folkteatern i Göteborg. Och du har blivit nominerad för en radiopjäs, rätta mig om jag har fel, till Prix Europa. Ja. Och på vår granne här också, Stockholms dramatiska högskola, har du gått en normkritisk utbildning som jag tyckte, den har jag hört talas om lite. Ja, precis. Den är jättebra. Och nu går jag dramatiker, dramatik, dramaturgi. Just det. Bra. Men då ska vi prata om Guds tystnad. Det här har du gjort tillsammans med Lisa Skan. Det är hon som har regisserat den. Och det var sammanlagt 5 filmer som olika regissörer fick då pitcha in till dåvarande kortfilmskonsulenten Andreas Fock, och så blev det här Bergman Revisited då. Och varför fastnade du för tystnaden, eller varför fastnade ni för tystnaden? Det första vi fastnade för var att göra någonting tillsammans, för att vi hade pratat om det. Sen när den här satsningen kom upp, när vi såg den, så tyckte vi att det lät intressant och började titta på massa olika Bergman-filmer för att se om det var något som vi båda tyckte liksom, jag blev inspirerade av. Och då blev det liksom tystnaden som vi fastnade för båda. Och då tycker jag att vi tittar på klippet helt enkelt, så vi kommer i stämning. Absolut, det är jättebra. Och då får vi, nu ska vi se, vi får nog sätta oss då. Så. Sitt hos mig. Här på sängkanten. Bara ett ögonblick. Ska du träffa honom? Kan du inte låta bli att träffa honom? Bara nu ikväll. Det plågar mig. Varför det? Därför. Jag känner mig förutmjukad. Du får inte tro att jag är svartsjuk.
Jag måste gå nu. Det var alltså Tystnaden som hade premiär 1963, och det var Ingrid Thulin och Gunnel Lindblom som vi såg då, som Gunnel spelar Anna och Ingrid Thulin spelar Ester. Ja, och när såg du den här filmen för första gången? Jag hade nog sett den förut någon gång. Jag har faktiskt ingen aning, men det var liksom nu som jag verkligen såg den på riktigt, när jag verkligen var alltså vuxen och fokuserad. Men då var det liksom verkligen, alltså för mig var det lite som Mia Lodalen pratade om, att det var så uppenbart att det handlade om en lesbisk romans, eller romans, en lesbisk relation liksom. Och sen efter att jag hade sett den så läste jag om den, och så läste jag att de var systrar, vilket jag kände var jättekonstigt för den här berättelsen. Men och då blev jag liksom nyfiken på att spinna vidare på det här och se vad deras liksom relation skulle kunna, hur den skulle kunna ha utvecklats om de inte var systrar och om de fick liksom leva i en annan tid och ha lite andra förutsättningar. Alltså det var liksom ingången från det, att liksom släppa dem liksom lite friare på något sätt och låta dem få gå längre liksom. Jag har ju tänkt ändå, och vi kanske ska stanna just där vid systrar, för jag tänkte också när jag sett den här filmen, behöver det verkligen vara blodsband mellan dem, eller vad tror du där? Tänkte, har du föresvävat dig någonsin när du såg den och när du skrev ditt manus, alltså att den, för det är så laddat med incest. Ja, men precis. Men jag upplevde det inte som en incest heller, alltså som medvetet om incest. Alltså, det gjorde jag absolut inte. Utan jag upplevde det liksom som att det mer var för att täcka över ett homosexuellt tema. Liksom, att man hade sagt att de var systrar. För då liksom, för den heterosexuella publiken så är det liksom otänkbart då att det skulle kunna handla om lesbiskhet, om man bara säger det. Alltså det är så lätt att liksom, nej, det här handlar inte om det. Jag brukar ta upp den, The Celluloid Closet, om man inte har sett den, som handlar om liksom hur man täcker alla queera läckage i Hollywood innan det var förbjudet. Och det är ju väldigt spännande hur lätt det faktiskt är att säga bara något sånt. Nej, men de är systrar. Och då är det liksom, jaha, nej, men då så. Liksom, fortsätt. Alltså. Spännande, och det är ju extra spännande också i och med att du är dramatiker och du har då fastnat för en film som där det är kanske minst dialog i alla av Bergmans filmer. Ja, det är spännande, för att jag älskar ju liksom språket och dialogen. Men jag tycker att liksom Tystnaden också, för mig så, alltså, den handlar ju väldigt mycket om konst också, och kärlek till konsten och hur konsten på något sätt kan sammanföra människor, hur man kan mötas på andra plan än via dialogen, som också är väldigt väldigt relaterat till liksom queera relationer också, eftersom queera relationer alltid, alltså fortfarande, får på något sätt ske i det tysta. Alltså det är så mycket tystnad i liksom i queera relationer, för att man kan liksom inte uttala, alltså man kan inte fråga, man får försöka med alla medel känna av och läsa små signaler, och man blir väldigt bra på det. Och det är också det som är så spännande, att liksom med hur man som queer person ser på konst och på film, att man är ju liksom så bra på att tolka människors signaler, för att man liksom också gör det i sitt privata liv hela tiden. Att det är liksom, jag tänker att det är för att få ligga liksom. Alltså att det är så här grunden, för det, man måste liksom vara väldigt väldigt finkänslig, och man får inte gå för långt, och man måste känna av så här, men kommer den här personen vilja, och det liksom går ut över hur den personen definierar sig själv liksom, utan det är något som man måste
i stunden känna. Om den kommer vilja ligga med en. Det liksom spelar ingen roll att den är så här, säger att den är heterosexuell eller om den säger att den är... Alltså, utan, så att det är liksom, eftersom man håller på med det hela tiden så är det liksom ganska naturligt att, det, att man utvecklar en liksom special talang för det här. Som man liksom överför sen på, sin, på allt man gör och ser på. Liksom. Det är otroligt spännande, men varför... Har då vi utvecklat den här specialtalangen, tror du? Vad beror det på? Är det för att vi har varit tvingade att vara hemliga i så många år? Ja, ja men verkligen. Och för att det fortfarande är så. Liksom. Jag tänker att de filmerna som kommer nu jobbar ju mycket... Alltså, de senaste som jag har sett, liksom, som av lesbiska gestaltningar till exempel... som utspelar sig i nutid. Liksom. De jobbar ju mindre med det här motståndet. Vilket också kanske gör dem lite mindre spännande. För det är ju något i det här. Alltså då är liksom de nya filmerna, då lägger man på till lager. Som handlar kanske om religion eller om alltså någon annan. Liksom, att man kommer från olika bakgrunder. Alltså det måste till ett tillager för i nutid. För att i nutid kunna liksom hitta den här svårigheten. Men... Vilket jag tänker är lite felaktigt, för den finns ju liksom ändå i alla i alla liksom queera relationer idag. Alltså när man närmar sig någon och inte vet, det är fortfarande supersvårt att liksom ja, men att man inte vill, just för att det finns fortfarande den fördomen om att så här, homosexuella hoppar på alla. Och att man inte vill vara den. Liksom. Så att man är väldigt noga med att inte göra något övertramp. För att man vill liksom, inte bli stigmatiserad på olika sätt. Mm. Det är ju din slott nu, men jag vill ändå koppla in er här. Så koppla in. David, vad säger du? Kommentar på det som Isabella har sagt. Vad är din åsikt? Att leva lite i, alltså att läsa av signaler och är den på? Ja. Och med ambition av att känna av om man vill ligga med varandra. Är det? Jag tänker väl att jag har nog inte särskilt mycket intellektuellt att säga om det, mer än att. Det är ju absolut så att man läser konstant av signaler, men jag kan ju uppleva att det är inget som är skillnad hur jag läser av signaler nu jämfört med hur jag läste av signaler när jag levde i straighta relationer. Så ja, jag vet inte. Jag tänker att det är en mänsklig grej. Att man läser av sin... Jag tycker alltså att vi lever egentligen i en ganska tråkig tid där sexualitet har blivit väldigt institutionaliserad. Och där man när man sätter på regnbågsflagget på Ingmar Bergman där, så blir det ju... Alltså, det är ju, men alltså, till och med det lyser ju i mig. För det tappas ju, alltså, i alla fall för konsten i den tiden vi lever i nu. För det tappas ju... All magi, all nyfikenhet försvinner med en gång man kategoriserar och sätter märkelapper på saker och ting. Det samma gäller konsten. Så egentligen tycker jag att den tiden vi lever nu är väldigt förödande för konsten och för sexualiteten. Men det har varit nödvändigt. Det är en politisering av känslor för att få igenom lagförslag och för att ha mänskliga rättigheter, så har det varit väldigt nödvändigt. Men jag tycker det. Men är det inte så inom konsten att vi alla behöver nycklar? Jag har varit guide i många år på ett museum och jag vet ju den här skillnaden när människor går för sig själva och tittar på konstverken. Om de inte får en kontext eller så är de lite lost. Och så kan jag känna ibland med Bergmans filmer när jag pratar. För jag har varit på så många
jag kommer tillbaka till det, så jag var en liten snabb reflektion här. Och det är just att jag har satt samtal på Bergmanveckan på Fårö där man har pratat om persona i en och en halv timme och inte nämnt att det kan röra sig om en lesbisk. Men det är ju hemskt. Ja. För självklart ska man lyfta det också. Och det är ju det som är viktigt i den tiden vi lever i. Att vi måste också varit på en massa föreläsningar om drottning Kristina typ, när de inte har nämnt något. Nej, men det är ju jätteviktigt. Vi måste lyfta det såklart. Men det är, som du säger, det blir väldigt sexualiserad. Och antingen så blir det för sexualiserad eller så blir det helt totalt asexualiserad. Och det är jättetråkigt. Ja, för det är ju inte som vi är som människor. Ja, jag tycker nog snarare att det blir avsexualiserat i så fall. Att det blir mer som en etikett mer än att man så här, riktigt förstår vad det handlar om. Liksom. Jag kan känna att det kan lätt bli, om man tittar då på liksom konst och queer-konst och så vidare, att just säga att det är en hbtq-film eller hbtq-konstverk, att jag kan uppleva att det blir, det blir sin egna lilla kategori och som man, där då man som publik kanske förväntar sig några saker som ska komma upp. Och just de förväntningarna tycker jag är väldigt tråkiga när det gäller queer-film. Jag som håller på med, liksom, jag fokuserar på H1 i hbtq-film väldigt mycket. Och med det så känns, har jag ofta upplevelsen av att när jag presenterar mina karaktärer så ska det handla om att de ska komma ut, eller så ska de ska det handla om AIDS. Och så att jag tror att det är viktigt att det fortsätts göra hbtq-film och så vidare såklart. Men att just försöka förflytta sig då fokuset på, mot någonting annat än vad man kan förvänta sig från hbtq-film. Ja. Ja, men, tillbaka till Isabel här nu och på tal om sex, nu kom vi in väldigt mycket på det, men det är väldigt kraftfullt i din film. Och då är ju då, ska vi säga, att Anna gestaltas av Anke Lidén och Ester av Nina Gunke. Och där, det är ju lite, jag blev väldigt glad måste jag säga när jag såg det, liksom, att det är ju det här som inte han Bergman kanske ville göra här för 55 år sedan, men kunde inte, för den råkar ju väldigt illa ut för censuren, den här filmen då. Ja, det är underbart, jag har sett in det. Modigt. Och det är dessutom något så ovanligt som två nästan övre medelålders kvinnor också som hade du hade ju gjort det, du kunde göra ett konstnärligt val, eller du och Lisa, ni kunde ju valt två mycket yngre personer som i Bergmans film, men istället valde ni två så mycket äldre. Ja, men precis, och anledningen till att vi gjorde det var just för att gestalta det här motståndet, för att vi kände liksom att nu så som tiden ser ut nu, att det är liksom mer trovärdigt att de är äldre, för att ändå de ska kunna levt med det här motståndet att så här, i sig själva också, att våga ta ett första steg, liksom, att våga ens liksom utforska möjligheten eller att förstå att det skulle kunna vara möjligt. Så då kände vi att det är liksom, ja, att just gestaltningen av det som en fortsättning liksom från tystnaden skulle bli liksom starkare om de, eller det skulle bara funka om de liksom var äldre. Ja. Men i hela ditt liksom universum eller konstnärskap så ingår ju mycket queer, och nu har inte jag kunnat ta reda på vad Doll Conspiracy handlar om riktigt, men jag gissar att det kanske är, eller? Det handlar om en dockkonspiration som ska ta över världen. Eller det är liksom två män som är rädda. Alltså den är inte jätte, den är kanske inte jättequeer. Men liksom i allt, alltså, för att haka på det du sa. Alltså jag tänker att jag nog jobbar väldigt mycket så i mitt konstnärskap. Att jag försöker göra liksom queera skildringar som inte är de förväntade. Och liksom smyga in queert innehåll i saker som inte marknadsförs på det sättet också. Liksom. Alltså att jag jobbar nog på båda planen. Ibland gör jag så super pride-grejer. Och ibland så försöker jag typ i Doll Conspiracy till exempel, är verkligen inte marknadsförd så. Men att det ändå finns såklart queer element i den.
För att den är gjord av mig och för att jag ser på världen så som jag ser på världen. Liksom. Är det då lite mer Q-et som kanske då präglar det än H-et? Ja, men kanske. Liksom att här, göra könsöverskridande skildringar och liksom saker som skaver lite liksom, mot, så här, mot normer kring kön och sexualitet. Tillbaka till Bergman. Jag gissar att du har sett fler än Tystnaden och så. Är det något... Skulle du vilja låta honom påverka dig i fortsättningen med liksom i när du skriver eller någonting? Vad har du lärt av honom? Vad skulle du inte vilja ta efter? Ja. Nej, men jag tycker att det är väldigt fint. Alltså, eftersom jag kommer ju liksom från teatern och för mig så är det väldigt så här, jag tycker väldigt mycket om Bergmans filmer för att de just har det här teatrala i sig. Och jag tycker att det känns lite tråkigt att det inte görs mer film som har liksom den mer teatrala tonen som han har i sina filmer. För att jag tycker verkligen om det, liksom, som är mer konstnärlig liksom, än så superrealistisk. Liksom. Så det är inspirerande. Och att det liksom är också, det finns många så här absurda element som jag tycker om också. Att jag... något som jag inte skulle, alltså, jag vet inte, det är inte som att jag aktivt liksom går till Bergman när jag ska göra någonting och bara ska inspireras. Liksom. Så det är liksom inget som jag aktivt känner att jag måste jobba bort eller liksom inte göra. Utan jag gör min grej och allt som inspirerar mig till det är bra. Typ. Nu är jag snor din... från alla. Nu är din regissör Lisa Skånen. Du inte här, va? Nej. Men det är ju, jag tyckte också när jag såg Apflickorna, då pratade vi, det var en sån här rookie-film, så Filminstitutet var väldigt inblandade i allting med kring marknadsföring och det var hennes första debutlångfilm. Men jag tyckte att jag hittade en del från Persona i den, då kom jag ihåg. Och så började vi prata med Ingmar Bergman och då berättade hon, det säkert en del av er hört, att hennes mamma läste den som godnattsaga till henne och hennes bror när de var små. Latena Magica lästes då. Ja, hon har ju en jättestark relation till Bergman, mycket starkare än vad jag har liksom från liksom tidig barndom. Är den positiv eller är det ångestfylld? Eller vet du det? Men jag tror att hon, alltså, han har ju varit väldigt mycket en husgud liksom för hennes familj och liksom hon har fått med sig det. Och så, och det tycker jag också märks liksom, alltså jag tror att hon också är intresserad av det här liksom mer upphöjda och ja, men som jag kallar det teatrala liksom, eller som kommer liksom från teaterhållet för mig, och att det var därför vi också klickade liksom konstnärligt, för att vi båda är intresserade av att utforska det liksom. Och så måste jag också fråga mellan dig och Lisa, var det liksom, det är alltid så spännande att höra om processen, hur en film blir till. För en sån som jag som är sällan med på i förstadiet eller under resans gång. Men var det du som sökte upp Lisa eller var det Lisa som sökte upp dig? Nej, men vi liksom vi träffades på en kurs i Meissner-teknik, en skådespelarteknik för några år sedan, liksom, ganska många år sedan. Så sen dess har vi liksom haft kontakt, så att vi har liksom pratat om att göra något ihop. Så det var ingen som direkt sökte upp den andra, utan vi har haft en relation. Ja, vad har du fått för reaktioner då från när den har visats nu på tv och på... Ja, men, jag har fått jättebra reaktioner, men det är väl för att också de som tycker om den säger det till en och de andra kanske inte gör det. Men jag läste det, liksom någon slags recension som jag hittade som jag tyckte var väldigt intressant. För jag läste den efter att vi hade haft vårt förra samtal och att den liksom skriver om att vår film är som en slags fanfiction och att den är om möjligt ännu mera sexistisk än originalet. Och det tyckte jag var så intressant för att vi liksom, i vårt förra samtal så pratade vi väldigt mycket om den manliga blicken och den lesbiska blicken och liksom vad som är vad. Och, menar du under Pride då? Ja, under Pride, precis. Och då kände jag liksom att ja, men att det finns någonting här som är väldigt spännande, att den här personen som jag sen googlade upp var heterosexuell, hade liksom verkligen inte
förstått på något sätt att det, alltså hon hade tyckt att det var liksom en orimlig tolkning, alltså en fantasi som bara var så här, ja men som fanfiction är ju liksom per definition något fullkomligt orimligt som ska hända för att man bara, åh jag önskar att det här kunde hända och så hittar man på det liksom, alltså alltså det är ju väldigt nedsättande liksom. Men ja, och jag tyckte att det var intressant för att hon också tyckte att den var så sexistisk liksom, att den var så mycket manlig blick liksom. För att vi har ju verkligen gjort utifrån vår blick liksom. Och alltså snarare verkligen försökt gå in i den lesbiska blicken liksom. Och gjort utifrån det, men den har ju hon liksom inte tillgång till. Så att, ja, hon, det var inte målgruppen. Vi kommer komma tillbaka till manliga blicken, inte minst med Metta här när vi ska prata persona. Men nu ska vi prata med dig David och så ska jag presentera dig här med rätt papper. Och du är precis nyutexaminerad från STDH. Stämmer. I våras. Och du blev direkt då upplockad av European Film Promotion som ett sån här europeiskt samarbetsorgan heter för att som bland annat är ansvarig av Shooting Stars i Berlin då Alba August senast blev utnämnd och Produce on the Move varje år presenterar de i Cannes och Future Frame, det är 10 stycken unga begåvade regissörer som blev uttagna och det var i Karlovy Vary på en av de största festivalerna i världen i Tjeckien som du fick presentera din film 1981 om en bastuklubb med bland annat Bengt Braskered i huvudrollen. Och du har tidigare gjort Mr. Sugar Daddy för 2011. 15. Ja, det står det här, men jag kan inte läsa. Det är bara 3 år sedan. Och så Kärlek klockan 03:56. Ja. Och sen så ska ju... Vill du säga någonting om Marionetternas liv innan vi tittar på klippet? Eller vill du presentera det för publiken först? Eller vad fungerar bäst för dig? Det spelar ingen roll. Du får nej, bestämma. Men det här är hans... han gjorde den 1980 i just Tyskland det. När han var i landsflykt från Sverige. Och den här har ett väldigt starkt queer-perspektiv. Vi kan fråga publiken hur många har sett den. Nej, det var inte många. Det är en femtedel. Vad spännande. Jag är avundsjuk på er som får se den för första gången. Då tittar vi på klippet. Gleich nach dem Aufstehen, nachdem er gefrühstückt und sein Bett gemacht hat, er steht vor allen anderen auf, setzt er sich an seine Schachpartie. Er stellt den Computer auf einen hohen Schwierigkeitsgrad ein und lässt die Partie manchmal über mehrere Tage gehen. Dem Personal gegenüber ist er äußerst höflich, aber zugleich abweisend. Mit seiner Körperpflege ist er sehr genau und macht sein Zimmer mindestens einmal am Tag sauber. Besonders sorgfältig ist er mit dem Bettüberwurf. Es kostet ihn fast eine Viertelstunde, ihn so glatt und ordentlich hinzukriegen, wie er ihn haben will. Er liest keine Bücher oder Zeitungen, hört nicht Radio und sieht nicht fern. Mitunter leidet er an schweren Angstzuständen, weigert sich aber Hilfe anzunehmen. Und weist unsere Kontaktversuche zurück. Nachts hat er einen zerschlissenen alten Teddybär neben sich im Bett. Wahrscheinlich eine Kindheitserinnerung. Och då var det, i den här såg vi Robert Atzorn som spelar Peter och Kristina Buschegger som spelar Katarina. Då, två mycket framstående tyska skådespelare redan då när här filmen gjordes. Ursprungligen som en tv-film, men i Sverige hade den ju biopremiär i många andra länder också. Ja, ska du förklara det här för oss, vad vi fick se? Det här var ju slutscenen. Ja, det kan inte göra någonting annat, ens, men annars hade vi inte kunnat prata om det. Nej, men det här är en film som handlar om Peter och Katarina Egerman som är ett till synes väldigt lyckligt gift par och de har en bra karriär.
Och att allt ser ut att på ytan som att det är väldigt fint. Men filmen börjar med att Peter begår ett mord på, mot en Katarina som är en prostituerad, en annan Katarina. Och sen får man följa filmen då, händelserna före det här mordet och händelser efter mordet. Hur de då analyserar varför Peter har begått det här mordet. Och ja, det var en kortfattat vad den handlar om. Mm. Och sen så finns det en till karaktär, ska vi säga också, som är Katarinas vän. Mm. Hon är ju... mode. Hon jobbar inom mode. Ja. Och hennes bästa kompis Tom är... Tim är uttalat homosexuell, eller homogay. Och det är väl det som slår mig först när jag tänker på ur marionetternas liv, hur... När han kom då 1980 och när jag satte mig ner och såg den så blev jag väldigt så här förvånad eller väldigt glatt, överraskad att en homogay-karaktär fick scener som egentligen inte handlade så mycket om hans sexualitet, utan det handlar mer om hans syn på världen eller på sig själv och åldrandet. Och att han också fick en så pass stor roll eller så pass stor tid under filmen att reflektera om det här istället för att vara den minoritetskaraktären som får mest bara vara vännen och puffa runt, utan han faktiskt fick lov att, att uttrycka sig. Och så är det en scen innan han får, innan tror jag han uttrycker sig också, när han går ju fram till en spegel och har en lång, lång monolog där med den. Men då sitter ju han och den här Katarina och pratar, och då blir hon som ändå, det hade jag ju ingen aning, men hon är, blir som en väldigt tidig faghag innan ordet ens kanske var känt i Sverige. Ja, de är ju liksom... En del har så svårt för det ordet, men jag håller på själv att försöka fundera ut om jag tycker om det ordet eller inte. Men... Men de, ja, precis, de är ju vänner och de stöttar varandra och lyssnar på varandra, och han som sagt, och han får lov att uttrycka sig och han får lov att tänka och reflektera om sig själv utan att det handlar om hans specifika sexualitet, vilket jag tycker är svinhärligt att få se, och att Bergman gör det. Så det tänker jag väldigt mycket på. Sen så har den ju också liksom filmen, Tim är ju en del av det queera perspektivet, upplever jag i den här filmen. Sen så är det ju också själva, om man nu ska ta queer som ett normkritiskt liksom perspektiv, så tar den här filmen också upp ganska många sådana spår. Bland annat då att Peter och Katarina, de här, det här lyckliga gifta paret, har liksom som överenskommelse att de har en öppen relation. Som jag då tänker att ja, men det är ju ändå ett queert perspektiv. Mm, verkligen. Och sen just också, jag tänkte just om man stannar vid den där scenen mellan Tim och Katarina, den här, så är ju, tänker jag nu efteråt, att det är ju just på den tiden, alltså många av de här kvinnorna, de räddade ju livet mer eller mindre på de här männen som hade någon som de kunde anförtro sig till och som kunde bevara deras hemlighet. Och som de sen fick som fin relation med, och de var ju värda som gick till guld. Så kan man ju se, så tänkte jag senast jag såg det. Mm. Men jag ska säga det också, när jag såg den första gången, vi var ju lite oense där, då var ju Tim en sån här skräckfigur för mig som jag tänkte, men gud, är det så att bli gammal och homosexuell? Det var ju fullständigt förskräckligt. Och hur kunde Bergman göra så här? Men, och dessutom den här Peter också då, som begår det här mordet på den prostituerade. Men det är det som är så intressant, att man kan liksom vända och vrida på det. Håller du med liksom att det här kan ju också vara en varningsklocka för de som trycker ner sin homo- eller bisexualitet för mycket, att då kan det få såna här fruktansvärda konsekvenser, eller? Ja, jag är helt övertygad om att om man konstant blir förnekar den man är, så kommer det ge liksom konsekvenser. Sen så tror väl jag, för filmen mynnar ut och det finns en
psykolog i filmen som analyserar då varför den här Peter begick det här brottet. Och hans slutsats är att på grund av att han har tryckt ner då den här latenta homosexualiteten, så är det det som är orsaken till att han begår det här mordet. Och där är inte jag beredd att hålla med den här psykologen, för det tänker jag att det inte alls därför han gick, begick det här mordet. Men kontentan är ju att, att våga vara den man är och stå för den man är, vare sig sexuell läggning eller whatever. Så det är ju liksom, det måste vara A och O i vilket samhälle man vill liksom leva i. Nu har ju liksom din film då 1981 som utspelar sig då på en bastuklubb. Den har ju inte egentligen så mycket med Bergman, men om man hårdrar det så är det ju det som så många andra filmer också. Så scener ur ett äktenskap, eller fast de, man vet inte om de är gifta eller om de har ett förhållande. Det är alltså två stycken killar som bestämmer sig en kväll för att gå på en bastuklubb tillsammans, och så får det konsekvenser. Mm. Men när du har gjort dina filmer, har du någonsin tänkt på haft Ingmar Bergman som någon slags inspiratör? Eller? Nej. Nej, men det kan jag inte säga. Men däremot så kan jag ju känna nu när man har nu har jag ju tagit sommaren och kollat på mycket Bergman och varit på Bergman-veckan och på Dramaten som gjort fantastiska uppsättningar inspirerade av hans verk. Och kan ju känna att det som slår mig är ju liksom otroligt relevant, och Bergman är fortfarande idag på ett sätt som ens förutfattade meningar, eller mina förutfattade meningar av Bergman, inte överhuvudtaget matchar liksom, som är väldigt häftigt. Och att den kraften hans filmer har, nu låter jag som ett jättefan, och det jag är inte helt extas, men jag kan ju se hans storhet och vad han faktiskt, hur han har påverkat liksom film. Men du förutfattar meningar är väldigt intressant. Jag var nyligen på Torontos filmfestival, och där jag ofta pratar med då amerikanska journalister, och så sa jag till någon som jag pratade med, if you like Bergman, och han tittade bara på mig, who doesn't? Och då tänkte jag, men jag är så van att säga så till svenskar när jag ska föreslå en film, för det är så många som har en sån här aversion eller liksom icke-gillande emot honom. Men varför tror du att de här förutfattade meningarna finns då, om han börjar med? Nej, men vi alltså det är ju liksom klart att Bergman har ju påverkat liksom film i Sverige liksom och kommer göra det långt framöver, och jag tror att det finns, jag hade i alla fall en rädsla av att jag vill liksom inte bli så här, jag ville göra min grej, och att då vill man snarare ta ett steg liksom bort och liksom, nej men jag är inte det där. Men det handlar ju också om en omogenhet i sig själv och i sin syn på sitt skapande, som jag tänker mig att merparten av liksom, konstnärer har liksom någon sån process av att nu måste jag hitta mig själv, och då ska jag ta ett steg bort från det som alla känner till. När man liksom lite mognar i det här, så kan man liksom se att nej, men det handlar inte om att jag kan inte göra Bergmans filmer. Jag är inte den typen av konstnär. Men däremot kan jag göra min grej, och att liksom kunna uppskatta andras verk och kunna se på det och inspireras, det är ju liksom fantastiskt. Mette, du ser ut som ja, du säger. Nej, men det är också det jag känner. Jag är ju norsk och helt fri från ryktet om Bergman. Liksom, hur var han i praktiken? Hur var han att jobba med? Och det är jag helt. Och jag känner mig så lycklig för det, att jag är helt fri från han som arbets, alltså kollega och ja. Helt, så filmskaparen struntar jag i lite, men filmen som konstverk lever ju för sig själv, och det är ju dem man måste titta på. Och jag upplever nu, och jag har bott här i 10 år, och jag märker ju att ni bär så otrolig prägel av han som person. Och alla tror ju att jag har tittat på hans filmer, men när det kommer till notan så är det ju väldigt få som faktiskt har tittat på det. Ja, men jag tänker också att det handlar om hur mycket plats liksom en enskild konstnär får liksom i kultur
Sverige. Alltså att det är det som också många vänder sig emot, eller som liksom feminist så blir man ju direkt, alltså, får man ju en direkt aversion mot alla män som kanoniserats liksom. Och det handlar snarare om det, om den liksom orimliga mängd plats som de tar från andra liksom. Och kan det aldrig vara en förmildrande omständighet att man då i Bergman, att han ofta då sätter, som många har skrivit om också och forskat kring, att han sätter kvinnorna i frontlinjen? Jo, jag tycker det. Alltså till exempel till skillnad från kanske Strindberg som också har sån orimlig plats. Som jag inte har lika höga tankar om. Nej, jag håller med dig också, men då när vi har norska så måste vi ju säga någonting om Ibsen också, som är så, har varit så viktig. Ja, det är ju helt sjukt i Norge. Alltså, de är ju helt, ni är ju helt besatta. Ja. Men både Strindberg och Ibsen är otroligt viktiga för Bergmans konstnärskap. Alltså, men nu försöker jag tänka på, jag såg väldigt många, det är säkert många av er som såg hans föreställningar på Dramaten, men det var väldigt mycket Ibsen. Han satt upp Vildanden, Gengångare, Dockhem, just det, som där. Ja. Men det är ju också att det är samma saken. Alltså det är ju, det går ju igen i konstnärskapet. Ja. Men har Ibsen en bättre kvinnosyn än Strindberg? Tyvärr, även om jag är norsk så kan jag inte akkurat uttala mig om Ibsen som person och rykte. Nej. Ja, möjlig. Kunde ja, inte låta bli. Nej, vi kan uttala. Nej, men du ska få uttala om persona. Mm, för den ska vi titta på nu. Ja. Vill du säga någonting innan eller vill du att vi ska börja se klippet? Jag kan säga att jag är lite oenig med Mian Lodal. Ja, det är just det jag ville. Oj. Så. Ja, här går hon ju bokstavligt talat in i dimman. Och även varningssignaler, är det inte det, ute på sjön liksom, från båtarna om dimman, tycker jag. Ja, det är varningssignaler. Alltså, jag läser ju väldigt mycket symbolik. Alltså, ja. Jag tycker han är fantastisk i att jobba symboliskt med symboler. Och det gör det ju. För mig är det en glädje. Alltså, det är ju något kreativt. Alltså, det är bara oser av en sån lekfullhet, en kreativitet och en surrealism
som för mig själv är queert. Och med det så menar jag att det finns möjligheter där. Normkreativt är ett uttryck man använder. Ja, för mig är det normkreativt. Att man går bortom konventionerna. Både för vad som är men filmkonstens konventioner också. Nu har det ju gjort innan. Det är ju inte, han är ju inte den första och han är ju inte den enda. Och jag tänker om man ser på den tiden så var det ju nyfranske vågen som också använder naturen som en naturlig inspelningsplats och det där psykologiska drama mellanmänskliga drama och sånt. Det finns ju där. Jag ser ju att han, men jag upplever att han är väldigt i kontakt med sin samtid och det tycker jag är intressant. Så därför tänker jag att det är en uppmaning bara i sig själv att vi också ska vara i kontakt med vår samtid och den ser annorlunda ut idag. Och här ser jag i alla fall utifrån nutidsglasögon då, att han är intresserad av att gestalta det inre. Det som är okontrollerbart, det i oss som är det undermedvetna. Jag ser att han är upptatt av diskursen omkring psykoanalysen eller psykoterapin. Drömtydning, Freuds drömtydning. Jag ser att han är intresserad, eller jag tror då, upplever att han är intresserad av hur det omedvetna, alltså erotiska känslor mellan människor som är i rörelse hela tiden i ett maktspel. Och det är ju långt från det till identitet och kärlek. Som Jan Lodalen tycker att det är lesbisk, att man ser att det är lesbisk. Ja, på ett sätt kanske. Ja, jag håller med dig i nutid. Man vill ju gärna det, men för mig så det blir för enkelt. För de lever ju inte ut det. För mig är inte det lesbisk. Liksom. Nej, jag kommer ihåg för mig är det där förtryckt sexualitet på något sätt. Eller att han vill liksom öppna upp för att det finns möjligheter i oss. Ja. Ja. För det finns ju en scen sen när de ligger på två luftmadrasser och Bibi som spelar, nu ska vi se, Bibi är ju Alma och Liv är Elisabeth Vogler. Och så berättar Bibi om en förförelsescen med en väldigt ung kille. Och där, på stranden. På stranden, ja. Och där bryts väldigt mycket. Nej, nu åkte de iväg och nu på ett håll här som inte jag var riktigt beredd på. Jag trodde att men förväntade du någonting mellan två kvinnor då? Eller? Ja, men får jag bara fråga, varför kan det inte vara lesbiskt för dig? Jo, men liksom? Absolut kan det vara det. Om de inte knullar. Jo. Nej, men det uppstår känslor med dem. Men för mig är det för enkelt att bara plötsligt kategorisera det som någonting lesbiskt. För det är för mig en identitet. Det är ett liv. Det queera är mer intressant för mig, för det är mer flytande och öppet. Men det för mig är inte det. Och det är en subjektiv, för mig är det en allvarlig subjektiv upplevelse av det. Det är mycket mer komplext. Mm. Men en gång man säger lesbisk, ja, vad är lesbisk? Ja, men du har en egen upplevelse av det. Ikke sant? Du har ju det. Och jag har också det. Så det är det jag menar med kategorisering. Ja. För att om man ser i en historisk sammanhang så finns det ett förakt för sexualitet i vår civilisationsutveckling. Och där söker vi svar hela tiden, om det är Bibeln eller kristendomen eller kategoriseringar i politiken. Det är det som trycker oss ned. Det är det som skapar självföraktet. Och det är för att vi är rädda för det okontrollerbara. Men tror du inte det här som jag var inne på lite tidigare då, när jag har varit och lyssnat, ni har säkert också varit på såna här diskussioner om persona där man inte liksom har nämnt det under kanske en hel timmes föreläsning eller nej, film, alltså, så att det inte ens får komma fram. Alltså, då, det är inte där jag är, Jan. Nej, det är inte där jag är. Jag självklart ska man se det. Ja. Det är ju en rädsla för att ta ordet lesbisk i sin mun också. Alltså, det ska man ju, man ska ju lyfta den aspekten. Självklart ska man det. Ja, men det är väl också precis, det är väl också en rädsla för att liksom, ja, men som apropå det här samtalet och Facebook-feeden, liksom, alltså för att skända Bergman, alltså för att det är, ja, men det är ju så liksom, att det direkt när man påstår att någon, alltså likadant med Karin Boye, med drottning Kristina, väldigt många queer personer, så direkt när man, som också är nationalklenoder liksom, alltså direkt när man påstår att de skulle ha
queera begär eller att de är lesbiska, så blir det som att många tycker att man spottar på dem. Liksom. Att man så här, smutsar ner deras rykte. Men jag måste få se. Och det är ju fortfarande ja, idag. Jo, men jag tänkte bara snabbt säga också att det framkom ju lite i med filmen om Astrid Lindgren. Alltså, det var ju flera, vet jag, lesbiska väninner till mig som faktiskt var lite besvikna att inte den queera Astrid Lindgren inte fick komma fram lite mer i den där filmen. För det gör ju det definitivt på bilder och sen så även i hennes konstnärskap också, med att hon lika gärna som hon har en flicka som huvudperson så vänder hon och har en liten pojke då, Emil Niskasson Pyssling, Karlsson på taket och så vidare. Mm. Så att hon och Pippi anses ju som en väldigt queer gestalt. Men det är ju för att vi tror ju att sexualitet är sex. Och sex på film är ju så tråkigt. Alltså det är ju drama mellan människor, det är emotionella drama. Det är det som är intressant i Bergmans filmer och det är det som är intressant att gestalta. Men är det manlig blick han har på de här kvinnorna eller de här diskreta sexscenerna? Nej, det tycker inte jag. Nej. Han beskriver ju en kvinna som har en lust. Alltså kvinnor, som jag upplever det i Bergmans filmer, har lust och en sexuell drivkraft. Och det tycker jag är intressant. Och så tycker jag att han, hela filmen för mig är ett gigantiskt queert projekt om man ser det. Queer teoretiskt projekt om man ser det i nutid. För han kritiserar psykiatrin och institutionaliseringen av känslor, alltså äktenskapet. Det är liksom ett gigantiskt kritik av det. Ja, så queer är han. Men jag vet inte om jag tycker att det är för enkelt för mig att kalla att de var lesbiska eller att det är en lesbisk underton eller så. Ja, jo, men det är nog många som har vi någon fråga från publiken eller någon kommentar kring det här? Vi ska ha får vi låna den här mikrofonen? Det var väldigt intressant du lyfte upp där. Men vad tror du att det är liksom skillnaden med sådär moral filosofisk perspektiv att man ser var går gränsen? Varför är det inte just sexfilm, just drama, produktion Ingmar Bergman? Vad är det som är intressant när man ser i bilden? Det var väldigt intressant. Jag skulle gärna vilja att du utvecklar den frågan. Ja, men då ska du få tillbaka med din mikrofon. Så, nu. Jag vet inte om jag förstod frågan. Du kanske kan ställa dig själv. Du kanske kan bara förstod du frågan? Eller? Ja, inte riktigt kanske. Men du tyckte det var intressant. Ja. Men så diagnostiseringen av människor som det ju gör här. Hon blir ju liksom hon går ju in och använder alltså diagnostisering är ju som ett maktredskap, ikke sant? Där man sorterar och skiljer människor mellan normala och unormala. Och hon går ju frivilligt in i tystnaden, ikke sant? Och det är ju det största makt silent treatment. Ja, ikke sant? Och vad händer i tystnaden? Jo, då öppnar ju hon sin sinne. Det är ju som i psykoanalysen, ikke sant? Man ligger där och det bara väller fram. Och tanken med det, bakgrunden för det är ju att man ska liksom hitta sitt sanna jag. Men jag tror inte som psykoterapeut, min bakgrund som psykoterapeut och så, att man har bara ett sant jag. Det som jag tycker är intressant här är ju att man blir någon i relation till någon annan. De blir någon i en relation till varandra. Mm. Hon väcker en känsla hos henne. Det är också queert på något sätt. Men Isabel, du som manusförfattare då, om du skulle göra det som du gjorde kring tystnaden då, och gjorde en egen tolkning då under Bergman och Visse, skulle du kunna tänka dig att göra något liknande här då? Att liksom gå ett steg till eller liksom ta upp deras relation på nytt i en helt annan, i en helt ny film? Det skulle jag inte göra. Alltså, det blir så likt. Det är tråkigt. Det skulle jag inte göra. Men jag vet inte. Jag på ett sätt håller jag med dig. För jag tycker nog inte heller att den här filmen liksom handlar. Alltså, den är annorlunda än tystnaden för mig på ett sätt. Liksom, att den också handlar mycket mer på ett psykologiskt plan. Håller jag med dig. Vad säger du? Ja, där håller jag med dig. Men jag tycker fortfarande att den är lesbisk. det är inte så, alltså, för jag tycker inte att det är en motsättning. Att den kan vara fler saker än lesbisk.
Men ja, jag tycker att den liksom ligger på, alltså det är inte lika intressant att ta det vidare, för att de är inte liksom lika oförlösta i sina begär, för att det handlar om något annat liksom. Medan så här, med Ester och Anna kunde jag verkligen uppleva att de har liksom något som handlar om svartsjuka och liksom om sex typ, och begär, och oförlösta begär som jag ville att de liksom skulle få ta vidare. Mm. Men det måste jag också fråga om den här normkritiska utbildningen då på STDH som du har gått. Alltså, hur närmar man sig liksom filmen och teatern där? Vad är det man ifrågasätter? Eller var? Nej, men det som den gick ut på, det var liksom en kurs, så den var 6 månader. Så det var ganska kort, men den gick liksom mer ut på att det var liksom som ett sånt här projekt där man vänder sig till andra än normativa personer för att de också ska söka in till teaterhögskolan egentligen. Så att det var liksom ett projekt för att så här, hitta andra berättelser och andra liksom personer, upphovspersoner. Så att den var mycket mer fokuserad på att skapa konst ur ett liksom, ur ett normkritiskt perspektiv, mer än att titta på konst ur ett normkritiskt perspektiv, utan att liksom bli medveten om vad det finns för normer och hur man kan göra olika uttryck som skaver och som på något sätt, ja. Och vad händer med begärsblicken då? Alltså om vi drar det till blicken, den manliga blicken som du pratade om. Eller? För att jag kommer ihåg att vi tog upp det senast, att du kände att du nästan var som en man när du gick in och tittade och med din blick. Då. Och jag känner ju också det är min filmdokumentär då, trots allt, men ändå att jag ville väcka en begärsblick. Jobba med min egen begärsblick på äldre kvinnor och homosexuella äldre. Ja, men det är väldigt intressant också så här, i olika kontexter vad som är okej att göra, att jobba med och vad som anses feministiskt och vad som inte anses feministiskt. Till exempel som att feministisk lesbisk porr är liksom, då ska det vara fritt från kroppsnormer och det ska vara mycket hår och det ska vara så här öppet och härligt, lite 70-tal känns som liksom. Och jag tycker att det är så fullkomligt osexigt. Alltså jag tycker det är sexigt med när det är förbjudet och hemligt och när tjejer är snygga och har smink och långt hår typ. Alltså så för mig går det så himla mycket emot vad jag tycker är sexigt, medan jag typ mycket mer relaterar till liksom till exempel Bergmans blick och också som vi pratade om Hasse Ekmans blick på kvinnor. Också Todd Haynes som har gjort Carol. Också så här, som jag kan identifiera mig med hur den vad de liksom hur de skapar så här, begär. Och där är ju persona i en klass för sig, eller hur? Ja, men med den grafiska så alltså, men det är ju intressant. Ja, men verkligen. Men sen så finns det ju också verkligen manliga blick. Andra filmer som jag tycker verkligen har manlig blick som så här, objektifierar kvinnor på ett sätt och liksom har så spetsiga underkläder och någon ligger död liksom. Och så här, det tycker jag inte alls är sexigt. Alltså det känner jag inte alls att vi synkar då min blick och den manliga blicken liksom. David, du sa ju tidigare att du gör gärna filmer med H, men skulle du kunna göra en film om två lesbiska, så skulle du tycka det var intressant som Todd Haynes då i Carol till exempel? Ja, men jag tänker väl lite så att jag vet inte om jag är rätt person att berätta det. Alltså jag känner mig väldigt så här säker i att i de berättelser som jag trivs att berätta, som då 1981, att den berättelsen med de karaktärerna som jag skildrar i den, känner jag mig väldigt att ja, men där har jag koll så att säga. Jag vet vad jag kan berätta det här och ändå känna att jag har uppbackning. Det är samma sak. Jag vet inte om jag är särskilt intresserad av att berätta, nu kanske jag inte ska säga det på film, men straighta berättelser heller, för jag vet inte om jag är rätt person att berätta de berättelserna, lika lite som jag känner att en straight regissör kanske ska ge sig på en homogay berättelse. Men målar man inte in sitt litet hörn? Jag tänker på, jättemycket. Du nämnde ju Todd Haynes. Och du nämnde Todd Haynes, men Almodovar, alltså när jag får se
kvinnor i Almodovars film. En del tycker det är vulgärt och förfärligt och de gapar och skriker och han glorifierar ibland prostituerar på fel sätt. Men är det inte, kan det inte bli väldigt spännande när en homosexuell regissör gör det? Eller? Absolut. Alltså så här, nu säger jag ju bara ute för där jag befinner mig liksom just nu i mitt konstnärskap. Och då ser ju jag på film att det finns ett otroligt stort glapp mellan att vad som skildras på film och vilka historier som jag skulle behöva se. Och då har jag lite satt på mig den haften och bestämt mig för att nej, men om det saknas den typen av berättelser så behövs ju de berättas. Och då kanske det är bäst att en homogay berättar en homogay berättelse än att det är en straight person som berättar en homogay berättelse. Jag tror inte det då. Nej, jag tror verkligen inte heller det. Och jag tänker att det också skapar en otrolig press på en för att man själv måste skapa allt innehåll som ska finnas. Liksom, alltså, vi är ganska få inom teatern, alltså, eftersom jag framförallt är verksam inom teatern, men liksom också inom filmen, alltså, som är upphovspersoner till queerkonst. Och det är redan nu ett väldigt, väldigt stort ansvar på oss att skapa all sån film. Att medan så här, alla möjliga regissörer kan göra filmer om hemlösa, fast de inte är hemlösa. Eller om så här, någon, ja, vad som helst. Liksom. Men just så här, att det blir så heligt och inte få skildra. Framförallt så tror jag att lusten ligger väldigt nära kreativiteten och tvärtom. Så att man måste ju ha lust. Mm. Det är det. Och ett genuint intresse. Yeah. Alltså, det måste ju finnas att man inte bara slentrianmässigt bara, nu ska jag göra en film om lesbiska fast jag bryr mig inte. Liksom. Men man måste liksom vara intresserad av att utforska det. Alltså, som ska ha något på hjärtat. Ja, jag gjorde en förfärlig blund där tidigare, men det var du som var så ivrig och jag var så ivrig att vi skulle komma in på persona. Men vi glömde bort presentationen av detta här. Du som är liksom högaktuell med en film, du turnerar med en film just nu som heter Leva älska, om våra grannar här, ett regnbågsboende som öppnade 2013. Och där så skildrar du både kvinnor och framförallt en man. Alltså. Men det tycker inte jag att det är någon skillnad egentligen på hur du närmar dig de här personerna. För det är den här mannen då som är homosexuell och som har haft en förskräcklig uppväxt. Och vad kan han vara nu, 50 eller tidig 60 års ålder. Du närmar dig honom lika, det är exakt på samma sätt som du gör med de lesbiska kvinnorna. Kommentar kring det? Eller fick du kämpa för att du skulle känna för den här mannen? Eller? Nej, jag var bara intresserad i vilka historier syns inte. Alltså, vilka berättelser är det vi behöver? Vilka berättelser berättar någonting nytt för mig och gör att jag går igång? Och detta var ju en manlig berättelse som jag vet som är där, som jag visste om. Som handlar om prostitution eller att man självförakte och vad det kan skapa konsekvenser liksom, när det kommer till att inte få en accept i samhället för de känslor man har. Så? Och det självförakte, vilka konsekvenser har det? Och det var jag intresserad av. Då spelar ju inte kön eller sexualitet på något sätt egentligen någon roll för mig. Men då blir det det som är budskapet. Liksom. Det är viktigt. Självförakt är ju jätteintressant att komma in på. Vi har inte alls mycket tid kvar, men det är ju precis vad Tim gör i Marionetternas liv. Och det är ju då också väldigt mycket Gunnel Lindblom när hon får sitt totala utbrott efter den här sexscenen i Tystnaden. Men det är många också som tycker att idag får man, när man gör queera skildringar eller homosexuella skildringar, så får de absolut inte ha ett olyckligt slut. För det är liksom programmatiskt där att det måste, idag måste det sluta. Det måste vara som ett fucking omhållslut.
Vad säger ni när jag vill kommentera det? Det visste jag inte ens att det var en grej. Det har jag missat. Jo, men det är tydligen när de programmerar sig, eller jag vet när de programmerar LGBT-festivaler. Ja, ja. Många av de här äldre filmerna upplevs som problematiska. Ja, men alla lesbiska dör ju i alla filmer. Självmord. Liksom. Vi såg det ju här i Evas andra film Törst, Birgit Tengroth, 1949, som dränker sig. Efter eller blir vampyrer, det är också en grej. Ja, men det är ju verkligen, men det är väl också för att det verkligen har funnits en övervikt av att alla lesbiska och homosexuella dör. Och då måste man ju liksom göra andra filmer också så att man kan få något sätt se att man också kan leva. Men nu lever man ju sina liv framöver. Så nu vi producerar ju bara, vi sitter här, nya berättelser om det att vara gay och queer. Jag skulle säga liksom att, eller för den upplevelsen som jag har är ju liksom att jag skulle ha extrema problem med karaktärer som dör på grund av sin sexualitet. Att det handlar om att okej, jag kan inte leva i den här världen på grund av hur samhället ser på mig eller så vidare. Den typen av olyckliga slut är vi way liksom, det måste man lägga efter sig. Liksom. Även om man skildrar det historiskt då, från om du skulle liksom beskriva då en historia för 100 år sedan, en kärleksaffär, eller om du skulle göra en film om Oscar Wilde. Jo, men alltså ur ett historiskt perspektiv så är det ju klart med liksom verkliga karaktärer, då får man ju fundera liksom på vad den filmen ska skildra om. Personligen så är jag inte så intresserad av att vi skildrar den typen av liksom. Jag tror att man gör sig en otjänst idag att skildra queera karaktärer med olyckliga slut på grund av deras sexualitet. Jag tänker mig att olyckliga slut, det är liksom fine om det är det som historien i sig kräver. Eller om det är den tematik som man är intresserad av eller vad det är nu man vill berätta. Men det måste vara sin separata grej till olyckliga slut på grund av sexualiteten. Det har inte gjorts någon det har inte kommit någon queerfilm på biograferna sen Alexandra Therese Koenig gjorde sin Pojkarna. Hur kommer det där 2018? Vad tror du där, Isabel? Vadå? Pojkarna av Alexandra Therese Koenig var ju en queer berättelse. Lång spelfilm pratar vi. Lång svensk spelfilm. Svensk. Ja. Jag vet. Nej, men det har du ju gjort. Nej, men det är ett sånt svar man ofta får. Va? En berättelse om en transperson? Ja, men det har vi ju gjort. Ja. Ja, men det är väl lite den känslan. Alltså, det finns, det finns redan. Ja, ja, så men folk är liksom i allmänhet trötta på så här, bara, och queer och feministiskt. Alltså, det finns ju en sån tendens som är väldigt stark. Att vara trött på, hålla på. Och då ser jag bara minoriteter. Ännu mer. Liksom, ja, och det är ju verkligen nödvändigt med mer. Mycket, mycket mer. Mm. Det är då vi får syn på nyanserna. Men det jag skulle säga också tidigare, apropå det här med lyckliga slut. Jag tror att en skillnad också nu, som jag tycker är också viktigt att lyfta fram, det är liksom upphovspersonerna. För nu när vi ändå liksom är många queera personer som är öppna med vår sexualitet och könsidentifikationer liksom, så tänker jag att det blir en annan del i att, så här, att den delen har jag tänkt väldigt mycket att det är viktigt att den får finnas just för att gestalta det liksom lyckliga slutet, att, så här, att det finns någonting i att när man googlar liksom en queer film och sen är liksom ingen som har jobbat med den lesbisk på riktigt, då är det som att igen man hamnar i ett läge där man inte tror att det är möjligt eller att man inte finns på riktigt. Liksom. Så jag tror att synliggörandet av upphovspersoner i dagens kultur Sverige spelar jättestor roll för just så här, att inspirera unga queera personer att våga göra saker, våga göra konst, våga liksom leva ut sina liv. Men många tycker ju att det är fortfarande en privatsak och inte minst den här Facebook-kommentaren. Ja, men verkligen. Och då är det viktigt att det finns konstnärer som är öppna och att fler vågar vara det. Redan, liksom, det är ju bara nu som det ser ut bland skådespelare är det ju väldigt, väldigt, väldigt få, nästan inga som är öppna med sin sexualitet för att det är sånt. För det blir mycket svårare att få roller för dem. Liksom. Så att det är ju ändå en stor grej att så här, folk måste också så här, ta privat
ställning för och våga gå ut med att de är homosexuella eller queera. Det har vi faktiskt inte kommit in på, men det tror jag också är spännande i Bergmans konstnärskap. Att han faktiskt omgav sig, de som var så här lojala medarbetare till honom, de var öppet homosexuella fast i en extrem snäv krets. Vi har Len Hjortsberg, vi har Mago, vi har Donja Foyer. Och ja, det finns flera, och så valde han ju sådana skådespelare också. Som Men alltså det att vara normbrytande, då ställer du dig i ett annat perspektiv. Och det skapar en kreativitet. Så det är inte konstigt, tänker jag, att det finns många homosexuella som är väldigt kreativa. Så är det ju. Mm. Och att han omgav sig med det. Och nu tittar jag på Anton, 2 minuter kvar. Vi hinner med en superkort fråga från publiken, ja. Jättekort, och formulera gärna som en fråga. Inte mest en fråga, det är mest ett citat bara. Jag tycker också det var intressant. Och framförallt den här diskussionen, som samtalet som kom för ett tag sedan, som lyfte till de här begreppen och hur de förhåller sig till varandra, sexualitet och förtryckt sexualitet, lesbisk, queert, och att de kan gå in i varandra, att det inte nödvändigtvis är motsättningar alltid. Och då så drog jag mig till minnes, jag kan inte nu säga exakt säkert om det är, jag tror att det är till och med en arbetsbok som Ingmar Bergman sa, att ibland tänker jag på mig själv som en lesbisk man. Jag tror inte det. Jag har det här citatet här faktiskt. Ja, du hör det. Ibland tror jag att jag är en lesbisk man besatt av andra kvinnor. Ibland tror jag att mina förnimmelser och känslor är extremt kvinnliga och mycket litet manliga. Ja, jag vet inte jag. Tack. Och det var just det jag tänkte säga, bara att så vitt jag vet så utvecklade han det inte så mycket mer i ord, även om det som sagt kommer tillbaka i hans filmer hela tiden. Men jag kände bara när ni hade det här samtalet att det ringar in väldigt bra, det här citatet, att det är så otroligt komplexa begrepp som går in så mycket i varandra, och att det inte nödvändigtvis finns motsättningar, att det här faktumet att det överhuvudtaget går att uttrycka en sån sak, lesbisk man liksom, som är en paradox i sig själv på något sätt, och så kanske ändå inte eftersom han sa det, så tänker jag. Ja. Det får avsluta det här samtalet. Jag är jättetacksam att ni ville komma tillbaka här, fast ni är så jätteupptagna, flera av er, inte minst du med premiär om 2 dagar. Tack Isabelle Kroos Liljegren, David Ullgren och Mette Åkerholm Gardell. Tack så jättemycket för att ni kom hit.